kanskje er det det at vi fra Bærum. Kanskje det at vi blå. Kanskje tror de at vi stemmer FRP. Kanskje det at vi sier at vi skal toppe nå. Kanskje det at vi kanskje klarer nettopp det. Eller kanskje bør man ikke stikke hodet fra slik hvis man skal bli godt litt. Kanskje vi en gang for alle skulle stoppe kjeften. Stabæks voldsomme problemer fortsetter. I kveld ble det tap for Ålesund, og nå har den regjerende mesteren havnet i bunnstriden. Hva som er sørgelig og ikke bra? Nei, men alt. Problemene er for så vidt alvorlige. Selv med Ulriksens hjelp må det ut året hentes inn om lag 40 millioner kroner for å sikre drift. Fansen i sig det fantastiskt. Jag menar, jag kommer själv från Helsingborg där de är lite mer kräsna fansen och om man tror på en kvart 20 minuter i Helsingborg så börjar de bua. Här är det helt annorlunda. Här hejar alla på
fram laget, heja fram spelarna, pusha spelarna. Man känner ett enormt stöd från läktaren, oavsett om det har gått lite dåligt inledningen, så kommer fansen hit och bjuder sig själva och pushar oss fram. En helt fantastisk känsla. Man kan tänka ibland att det är klart att vi kanske inte är helt nöjda för att vi inte har vunnit alla matcher naturligtvis. Men ändå komma hit så många som man gör och pusha oss, det är en fantastisk känsla. Jag är evigt tacksam att